Vi har ju alla märkt att energipriserna i Sverige just nu skenar. Och om man äger en lokal eller en fastighet så är det ju jättebra att få kontroll över temperaturen, för då kan man också sänka sin energiförbrukning. Man kan ju jobba med den här typen av traditionella digitala termometrar, men eftersom vi jobbar med IoT så har vi valt en annan approach. Vi har lösning på det här med ett paket som heter Klimatpaket Expand. Trådlösa puckar som man sätter upp i lokalen som skickar data till en gateway, och gatewayen skickar information till vår plattform. Vi kan titta till exempel här i vår lunchhörna, där har vi satt upp den här typen av lösning för vårt kontor. Och där kan vi varje dag i realtid gå in och följa varje arbetsplats och se vad vi har för inomhustemperatur, för att försöka få det här så energioptimalt som möjligt. Om man hovrar över varje givare så kan man se vad den för stunden visar för värde. Sen kan man klicka in på objektet, och här på objektet kan vi se temperaturvärden över tid. Vi kan se temperaturvärden för varje givare för stunden, och vi kan också exportera ut data. Klimatpaket Expand säljs som ett komplett paket, allt till en extremt skälig månadskostnad. Och jag lovar att om du börjar ha kontroll över din energiförbrukning i form av temperatur, så kommer du snart att ha tjänat in pengarna du investerar i den här lösningen. För mer info, kolla på vår hemsida www.induo.com, där du också kan chatta med vår kundtjänst. Prata i telefon gör vi ibland, och då nås vi på 08 659 43 00. Ha det gott! Tack och hej!